Då kör vi igång. Varmt välkomna till HBL Live och dagens diskussion om ekonomin i Finland. Jag heter Susanna Landor och till vardags jobbar jag som chefredaktör på HBL. Kommer att fungera som moderator här idag. Dagens kvintett är redo att bena ut det mesta kring ekonomiska frågor och vår framtid förhoppningsvis. Jag tänkte för mig själv här just att det här liknar ju nästan gårdagens info när Antti Rinne och hans fyra musketörer radar upp sig där i centrumbiblioteket. Men jag ska inte gå in på något liknelse nu här om Enid Blytons De Fem, för att den här femte var ju en hund om ni minns. Men jag tänkte att vi skulle värma upp lite så där inför det här loppet med en kort fråga. Den kommer att vara likadan till en var och på samma gång så presenterar jag er lite närmare vem ni är. Och vi kör helt enkelt här i alfabetisk ordning. Patrik Andersson, du är vd på United Bankers, en drygt 30-årig inhemsk koncern inom placeringsbranschen. Vilken är den största utmaningen för vårt land under de kommande åren och vilket är ditt recept för att få liksom en bra framtid? Vilka är lösningarna? Om vi börjar med utmaningen så ekonomin är vår största utmaning. Det möjliggör allt det övriga. Och det vi saknar i dagens Finland är incentiv för arbetande och incentiv för företagande. Och utöver det så lider vi av en extremt tung beskattning. Vi ligger i hörnet av Europa. Och det hjälper ju inte att vi utöver det här har en mycket trög arbetsmarknad. Vi har duktiga människor som väljer att flytta härifrån och jobba annanstans. Vi har svårt att få nya, välutbildade, duktiga människor hit att arbeta. Och samma problem har vi på företagssidan. Bolag väljer ofta att både rekrytera och investera annanstans än i Finland. Och vad är då recepterna? Vår offentliga sektor är för stor. Våra skatter måste ner. Vi måste få vänt en snart 12-årig trend av nolltillväxt i ekonomisk tillväxt. Och det här sker genom att flytta ansvar bort från staten, bort från fackförbundena till individerna, till företagarna och till bolagen. De som skapar ekonomin. Det kommer många, många saftiga biffar här och vi ska bita i dem lite senare. Men jag går vidare till Anne Berner. Sen en knapp vecka tillbaka så är du inte längre minister. Du är fortsättningsvis företagare. Och sen 1 juni så är du också styrelsemedlem i Skandinaviska Enskilda Banken eller SEB. En finansiell koncern med 160-åriga anor i Norden. Och så har du några andra uppdrag också, men kanske inte någonting nu om dem. Enligt dig, den största utmaningen och vilket är ditt recept? Nu när jag fått se på den här utmaningen som så väl beskrevs redan här från den offentliga sektorns sida, så kan jag helt hålla överens om att vår största utmaning i Finland är ekonomin, men grunderna till den består av flera saker. En är förstås den att vi har en otroligt åldrande befolkning i Finland, vilket också betyder att den offentliga sektorns kostnader för att skapa våra tjänster i ett glest bebyggt land med långa distanser blir hela tiden dyrare och svårare att se till att vi får dem. Och samtidigt så har vi också alldeles för små incentiv för den privata sektorn att kunna delta i att erbjuda dessa tjänster. Vi har samtidigt också mycket kraftiga trender omkring oss. Digitaliseringen som ju gör det att våra processer förändrar sig. Hur vi erbjuder tjänster, hur vi använder, hur vi gör val varje dag blir annorlunda. De flesta av våra tjänster finns ofta i vår mobiltelefon och
hela processen blir annorlunda. Samtidigt så har vi en enorm teknologisk utveckling som gör att vår produktivitet kan ökas med mångfaldigt om vi faktiskt är villiga och öppna att använda oss av denna teknologi. Våra värderingar förändrar sig. Vi är mer och mer inställda till att beakta klimat och andra frågor, jämställdheten i samhället. Men också frågor som inte är lätta att bemöta. Och vi bor mer och mer i städer. För att kunna bemöta allt detta så tror jag också på det att vi måste ha mera incentiv för var och en av oss att kunna bära ansvar och delta. Vi måste också ha mera incentiv för företagande. Men samtidigt måste vi också se till att de förändringar som nu är otroligt starkt pågående, som relaterar sig till digitalisering, teknologi och allt annat, möjliggör att speciellt de sektorerna som har drivits kraftigt av staten kan förändras mycket. Det här gäller då hälsovården, transporten, skolning till exempel. Och det som vi måste se till att blir gjort är att öppna upp marknaderna, förändra vår lagstiftning till en sån som möjliggör, se till att vi har konkurrens på alla sektorer, också på arbetsmarknaden, och att vi också har en kraftig satsning i skolning, men inte på det sättet att vi bara ökar på kostnaderna och på mängden av människor som ger skolning utan förändrar våra strukturer. Och Finlands kanske största utmaning i dagens läge är det att vi har haft otroligt svårt att skapa åt oss en vision. Vart ska vi gå? Var är vi starka? Var är vi kraftiga? Var kan vi vinna? Gå mot den visionen konsekvent och föra igenom de förändringar som sen behövs på alla sektorer för att klara oss. Och det betyder nog mindre statlig involvering, mera möjligheter för marknaderna, men också ett öppnande av det spel som där finns. Vi ska återkomma till visionen här på slutet. Ordet incentiv har nu nämnts tre gånger här under de första minuterna. För en enkel journalist så skulle man kanske, eller en enkel journalist skulle översätta det kanske med morötter eller lockbeten eller någonting sånt. Och vi ska också säkert plocka fram några sådana till här. Men jag går över till Stefan Björkman, min chef. Du är vd på Konstsamfundet som bland annat äger HBL och fyra andra tidningar. Likaså det här museet, Amos Rex, där vi nu befinner oss. Sen har ni en hel del annat också under det här stora paraplyet. Konstsamfundet investerar, placerar, delar ut stipendier och understöd varje år. Stefan, största utmaningarna för det här landet och din medicin? Jag tänkte tackla det här lite från annat håll. Det är klart att vi behöver pengar. Men sen skulle man kunna säga så här, att låt oss nu inte glömma bort att om vi tar ett lite längre perspektiv så har vi tillsammans lyckats skapa ett ekonomiskt välstånd som i ett globalt perspektiv är helt konkurrenskraftigt. Ett samhälle som fungerar bättre än på de flesta ställen. Och även om vi är ganska bra på att alltid piska oss med vad som är fel på oss, så det där lär vi vara världens lyckligaste land också. Det jag skulle värna om är att vi håller fast vid det förtroendekapital som trots allt har byggts upp här och att vi på något sätt kan använda det. Det finns många trender nu som tär på det här förtroendekapitalet. Och jag ska också säga att det kanske är en av de här ingredienserna till att vår ekonomi och vårt välstånd har vuxit är att det här, vi har haft förtroendekapital. Men så den här inställningen till framtiden så ska jag kanske få plugga in Amos Rex här. Jag tyckte det var ganska hoppingivande att se att folk ur alla samhällsklasser, ur alla generationer, köa för att se digital japansk konst tillsammans i 6 timmar för att komma in på vintern. Om vi skulle på något sätt kunna använda någon av den här både ivern, energin
och vad heter det, hoppet att inför något nytt och inte bara se på de här riskerna, så skulle det kunna vara bra. Men de här kanske ska jag börja. Mm. No, men då tar vi fasta på ordet digital och hoppar vidare. Martin Paasi, du jobbar som sparekonom på Nordnet Finland, som faktiskt är en digital pionjär, får man väl säga, inom sparande och placeringar. Och på Nordnet så bloggar du gör podcasten Rahapodi och du ger spar- och placeringsråd till höger och vänster och till alla som ber om det. Största utmaningen ur din synvinkel och vilka är lösningarna? No, för det första så skulle jag vilja säga att jag håller förstås med de andra panelisterna här hela vägen, och då blir det ju svårt att liksom, vad ska man då lägga till här utöver det här. Men att en sak som jag tycker att trots allt seglar upp ganska högt i rankingen, så är den här polariseringen som vi ser i samhället just nu. Det är därför att liksom det drar åt två olika håll, och det blir allt mer så att sakargument inte mera rår på den här polariseringen. Och det där, det är en väldigt stor miss för Finland, för att vi är ju inte liksom världens största folk på det sättet, så att det där, vi skulle behöva liksom blåsa dra på i samma lina och samma håll, så att säga. Och då man då frågar sig, jag menar, vi vet om Sannfinland versus SFP, de är kanske ganska långt ifrån varandra och allt sånt här. Och jag skulle kanske då efterfråga en sån här partiöverskridande vilja att försöka förstå vad den andra egentligen vill. Att nu tycker jag att liksom i politiken så har vi sett här under vårens gång liksom en allt tilltagande polarisering och starkare ordaval och det ena och det andra. Så det är det första, och jag tror inte att det bland Sannfinländarna och SFP till exempel, att det inte skulle finnas någonting man kan komma överens om. Men det är liksom lite mode att dra åt varsitt håll och strunta i den andra. Ett annat konkret exempel är den här diskussionen som har pågått mellan arbetstagare och arbetsgivare. Och det är ju också någonting som jag indirekt stöter på Nordnet när jag då försöker tala för ett långsiktigt placerande, och att ränta på ränta-effekten kan de facto demokratiserar det att man blir förmögen. Jag menar, det är liksom möjligt för vem som helst. Och typiskt när man då går i TV-program eller någonting och säger att alla har 15 euro råd att spara långsiktigt, så får man ju sig ganska ordentligt med kritik. Men att jag tror att den här också syns en polarisering som mera handlar om just det här, om annat än sakargument. Och jag skulle gärna säga att arbetstagarna i allt större grad skulle bli aktiesparare. Om inte annat så skulle de äga sin arbetsgivarets aktier. Så kanske man den vägen skulle kunna hitta mera gemensam grogrund för ömsesidig förståelse. Men som sagt, problemet är en av de absolut största, polarisering. Och lösningen att göra folkkapitalismen accepterbar i Finland. Tack. Heidi Schoman, du är chefsekonom på Aktia, men på väg att byta jobb. Från och med september så blir du chefsekonom på Swedbank i Finland. Och du har också disputerat vid Svenska Handelshögskolan med arbetsmarknadens matchning som ämne. Kanske inte alldeles sexigt på den tiden, men nu ganska aktuellt, får man väl säga. Största utmaningen som du ser, och har du några lösningar? Jag funderar jättelänge på det här, att vad är största utmaningen för Finland. Och min helhetsbild är ju det att vi har det väldigt bra. Och det tycker jag, som tidigare här har kanske nämnts också, att det är något vi glömmer lätt. Vi är så på ett sätt konstruktiva och vill hela tiden förbättra saker. Och det är en orsak till att saker och ting är så bra som de är i Finland. Och det finns få länder som har sina saker i så gott skick som Finland. Och därför måste jag säga att när jag funderar på vår största utmaning, så måste faktiskt ta fasta på globala problem. Och där har vi förstås hela den ekonomiska situationen som är mer än en utmanande. Men det finns ett fenomen som oroar mig som nationalekonom väldigt mycket, och det är att vi har sett en lång tid
i utvecklade länder som Finland, men också USA, Sverige, Tyskland, där vi inte egentligen har sett någon sorts märkbar produktivitetsökning. Och för de som inte är insatta i de här begreppen så kan man tänka som så att ekonomisk tillväxt kommer från att vi äter och jobbar mera, eller vi får ut mera av det gjorda jobbet. Och då pratar vi om teknologi och innovationer, vad heter det på svenska, så här, luovatuho, kreativ förstörelse kanske. Och att den processen av orsaker som vi inte riktigt förstår har stannat upp. Så om vi tittar på varifrån Finlands tillväxt har kommit under efterkrigstiden, så har det egentligen nästan enbart kommit från att vi har blivit produktivare. Och det är liksom den goda formen av tillväxt. Utan att vi jobbar mera så blir vi rikare. Och nu har vi sett 10 år, inte bara i Finland utan globalt, en period där den här tillväxten har stannat av väldigt mycket. Lite går det uppåt, men har stannat av. Och då har vi en stor fråga framför oss som berör just de här polariseringen och upplevda inkomstojämlikheten och sådana frågor. Att vad händer om vi inte får tag i den här tillväxten på nytt? Utan vårt enda recept är att vi ska jobba mera och mera och mera. Och då i en tid av potentiellt lägre tillväxt så är det väldigt svårt att hålla människor nöjda. Så det här är liksom en väldigt stor fråga, fundamental fråga bakom allting annat. Och där är vi inte ensamma. Så recepten är knappast inhemska, utan de är också globala. Och skulle recepten finnas så skulle vi inte kanske diskutera det här, utan det är mer en sak som vi måste vänta och se. Att är det till exempel så som Anna redan sa, att om vi utnyttjar digitaliseringen rätt så kan vi få enorma hopp i produktiviteten. Det har vi sett tidigare i världshistorien, att det kan ta tid innan ny teknologi slår igenom. Men vi kan liksom inte sitta och bara vänta på det, utan samtidigt måste man ju då också tänka att vi måste köta det här bättre än andra. Vi måste helt enkelt se till att vi lever i en miljö där företagen vågar investera, ser att framtiden är ljus. Att människor vill bli företagare, att man vågar ta de här riskerna. Det fanns ju lite i regeringsprogrammet faktiskt igår också. Att man kan stödja människor att ta risker och stödja den här tanken att det är okej att misslyckas. För om jag tänker att för att ett företag ska lyckas så är det väldigt många som misslyckas. Och där tycker jag vi har den här inställningsfrågan som vi som nation måste jobba med. Att det måste vara okej att misslyckas. Och det måste vara okej att misslyckas många gånger. Och det är liksom en kulturfråga som jag tycker att vi måste jobba på. Men några klara lösningar har jag inte så där att så här fixar vi det. Men att många små steg så att vi ska klara det bättre än andra finns klart utstakat. Tack. Det var en mångbottnad och maffig inledning får man väl säga här. Så att vi har på sätt och vis fått ett sammandrag. Nu kan publiken luta sig tillbaka lugnt och njuta av fördjupningarna här. Precis som Heidi hänvisar här till det där ett lite annat perspektiv så har jag tänkt att den här diskussionen ska stå på 3 huvudsakliga ben. Vi har då Finland, vi har naturligtvis det globala perspektivet för ekonomin och sen tänkte jag att vi lämnar lite tid för att måla med ljusröd pensel, det vill säga framtidsvisionen. Men om man nu talar om ekonomi så behöver man väl först och främst gå till fundamentet, man behöver tala om sysselsättningen. Den tillträdande regeringen som alltså kommer att bestå av 5 partier och 19 ministrar presenterade ju igår sitt pinfärska regeringsprogram. Den här luntan, så där som på beställning. Ni förstår att vi har haft ett litet avtal med Antti Rinne om tajmningen här så att vi skulle ha någonting att diskutera. Och i natt så har vi förstås alla lusläst de här 180 sidorna. De är ännu fler på finska. Finskan har längre ord, men vi kommer lättare undan på svenska. Så att det där panelen är fullt insatt. Men om vi nu tänker på de här sysselsättande åtgärderna som regeringen igår presenterade och ni jämför med hur det har varit under den föregående regeringsperioden de senaste 4 åren. Vad är det som sticker upp så där spontant som de största förändringarna? Finns det några riktigt radikala kursförändringar, Patrik? Tyvärr, det lilla jag bläddrar, den här är som sagt på finska 191 sidor lång. Så tyvärr ser jag hemskt lite sysselsättningsfrämjande åtgärder. Tvärtom, incentiverna som är sedan tidigare inte riktigt starka, så försämras ytterligare. Man höjer på skatter, man tar mera lån,
Om man citerar, jag tycker att Nalle som nämnde de Tocquevilles gamla citat om att man mutar folket med dess egna pengar. Så den trenden fortsätter. Vi har tagit 55 miljarder lån senaste 12 åren för att uppehålla någonting vi inte har råd med. Och nu fortsätter vi kanske lite accelererande versus förra regeringen med den trenden. Den leder ingen vart. Samtidigt får ju de här låginkomsttagarna 50-lappen i handen så där i netto per månad, och det är ju inte heller fyskam. Det är bra, men det skapar inte mycket nya arbetsplatser. Mm. Anne, största förändringarna? Jag måste säga att jag är inte så hemskt bra på att svara på den här frågan. Först och främst så vill jag inte jämföra den här nya regeringen eller regeringsprogram med föregående. Kanske också för att jag känner mig jävid i det förhållande. Men det som jag tycker att fortfarande är otroligt viktigt är det att vi har den där förståelsen för det att i Finland är vår befolkningsprofil den att vi har hela tiden mindre människor i arbetslivet jämfört med människorna utanför arbetslivet. Och det betyder att de människorna som finns i arbetslivet, även om vi skulle uppnå en sysselsättningsgrad på 75 eller 80%, så kommer inte att kunna uppnå till det outcome som vi behöver för att kunna se till att alla de tjänsterna produceras som vi lovar i vårt samhälle, om inte vi gör någonting för att öka på vår produktivitet. Och jag tycker fortfarande att det som vi måste kunna göra för att öka vår produktivitet är då att se till att vi utnyttjar teknologin så bra det går att göra. Att vi ser till att marknaderna har tillräckligt med utrymme för att skapa tillväxt. Och att det finns möjligheter för att skapa en värdeökning som vi behöver. Och att vi är då villiga att förändra på våra strukturer. Och jag håller med Heidi om det att om vi inte lyckas skapa den här tillväxten och vi inte lyckas att öka på vår produktivitet, så skapar vi missnöje i samhället. Och vi ser exempel på de konsekvenserna, till exempel i Frankrike, var det finns ett otroligt missnöje i medelklassen med protester på varje veckoslut, fastän man mår i Frankrike, precis som i Finland, bättre än någonsin. Och det här är ändå ett problem som vi måste bearbeta och se till att vi skapar ett sådant samhälle var den här känslan inte liksom uppstår. Och efter 4 år i politiken så kan jag säga att det där förtroendekapitalet inte finns så högt som vi tror att det finns i Finland. Och jag kan också säga att vår tröskel att tåla meningsskiljaktigheter i det här landet är betydligt lägre än i många andra samhällen. Och det gör också det att vi har svårigheter att föra igenom förändringar, vi har svårigheter att föra dialog. Och om jag tänker på hur mycket vi under den här, eller jag personligen har arbetat under de här 4 åren för att vi skulle kunna öka på produktiviteten och möjligheterna inom transportsektorn, så visst har ju det bemötts med otroligt förtroendebrist utan att man har vetat de facto vad man talar om. Och det gör att strukturerna blir svåra att förändra. Det som jag tror att saknas i nästa regeringens program är den här visionen för vart vi är på väg, hur vi kommer att utnyttja teknologin i hälsovården, i transporten, i skolningen som drivs av staten. Hur vi kommer att främja vår behov av att öka på vår produktivitet. Och hur vi ser till att alla hänger med i den förändringen. Och tyvärr så klarar vi inte oss mera med de gamla metoderna. Och vi klarar oss inte heller liksom mera med de ekonomiska mätare som vi haft tidigare. Ett ny ekonomisk struktur behöver nya mätare, men också nya medel. Och nu så går vi ju lite bakåt, verkar det. Det har varit svårt att gå framåt, det vet jag. Men vi borde trots allt kämpa på att försöka gå framåt.
Så du saknar vision, sen finns det de som saknar konkreti i regeringsprogrammet och så är det väl förstås också att många av de frågorna som nämns här och listas, så det är klart att regeringen får arbeta fram tydligare ramar och riktlinjer sen för det. Det här är väl ett första avstamp man ska ta det där och sen får man bygga vidare. Men Stefan, vad har du hittat för spännande förändringar? No, först kan jag hålla med Anne att det här förtroendekapitalet har naggats i kanterna, men fortfarande om vi tittar i internationellt perspektiv så nu litar ju finländare på myndigheterna, inte tror vi att skatterna försvinner, vi betalar dem snällt och många andra saker. Men det där, jag kan ju säga så att jag läste inte det här regeringsprogrammet så jättenoga, men jag lyssnar på Ebba Grön och Ulf Lundell. Det där, jag tänkte lite parafrasera här, Ulf Lundell, han hade en sån här bra vad heter det, bit som heter Folket bygger landet. Du kanske tror det är regeringen Rinne eller pensionsbolagen, men det är folket som bygger landet. Och det här är kanske något som vi lite glömmer, att större delen av det här sysselsättningsproblemet är nog hur vi beter oss med varann, inte vad staten sysslar med. Och med mitt gamla jobb som på pensionsbolaget så var jag nog faktiskt förbluffad över. Jag tar ett steg tillbaks. Jag är diplomingenjör och jag tycker om när maskiner fungerar. Och för att de ska fungera så måste man ha underhåll och man måste bete sig på ett rimligt sätt så att man inte kör sönder maskinen. När man tittar på personalpolitik i Finland ur den här synvinkeln så skulle jag säga att man ska hamna i fängelse om man ska köra de här maskinerna på samma sätt. Vi är inte bra på det. Vi ser det på sådana mätare som att 15 000 människor går på arbetsoförmögenhetspension varje år, 40% på grund av mentala svårigheter. Vi har unga pojkar som inte alls kommer med i arbetslivet. Vi är inte bra på att hålla äldre med i arbetslivet, utan här är det knall och fall. När det är pension så är det pension och så är man 24 år på golfbanan eller något sånt. Inte höjer man produktiviteten på det sättet. Vi borde ha betydligt mer fantasi när vi bygger upp arbetslivet och pussla ihop med de pusselbitar som finns. Under olika tider av livet så jobbar man med olika saker på lite olika sätt. Och det finns inte bara ett sätt som är rätt. Och tyvärr så är vi just nu jättebra på att vad heter det, pressa fullt ut av de som är på jobb och så blir en hel del vad heter det, utanför. Och där när vi tittar på då, vår västergranne så är man ju betydligt bättre på att vad heter det, vara flexibel på den punkten. Sen kan vi ju titta på vår östergranne att det kan vara ännu värre. Men det, här står vi. Men därför Ulf Lundell, jag ska återkomma till Ebba Grön. När jag lyssnar på dig så inser jag ju att du var väl tyvärr då inte och hörde till det gänget som fick det där jobba och lobba i Ständerhuset när det här mejslades fram det här programmet. Så att nästa gång kanske vi får in dig där. Martin, hur mycket ska man satsa på att det som regeringsprogrammet nu innehåller verkligen kommer att förverkligas? Vad har du sett för det där hopp och framtidsförändringar? No, jag skulle säga så här att om någon tänker sätta sin tillförlit i regeringsprogrammet så då går det dåligt för oss. Jag tror att det här är en sådan sak som vi en var av oss på alla olika fronter måste bara liksom med vår egen input bidra till att öka på just den här produktiviteten som jag måste säga vad det liksom tycker är vinnaren här av de här stora sakerna som vi lyfter fram till att börja med. Produktiviteten är ju det som gör att det där vi kan försörja ungefär 7 miljarder människor idag utan att ha storkna i vad heter det, kolmonoxid. Skulle vi göra det med de lösningar som fanns för 100 år sedan så skulle vi ha dött ut alla den för länge sedan. Produktiviteten handlar ju alltså just precis som du sa, så handlar det om att åstadkomma mera med mindre. Och nu är det ju så att Finland är ju ett litet land, vi har lite invånare men vi är sjukt utbildade och det där. Vi har alla förutsättningar att sluta, jag menar, i större grad syssla med något monotont utan istället liksom
ta klivet in till att bli produktiva. Må det sen vara genom digitala lösningar, ingenjörskonst, whatever. Men liksom, om något land på denna planet är liksom, vad heter det, väl förspända för att skapa mycket tilltagande produktivitet, så är det väl finländarna. Men vi borde bara sluta tjafsa med varandra hela tiden, för det är som med syskon, det går en massa energi åt det. Och det där, och då kommer vi tillbaka till det där vad jag var inne på, att den här polariseringen måste vi få liksom ur vägen. Nå, hur får vi då produktiviteten igång? Jag tycker att liksom vi måste stödja företagande, vi måste långsamt börja ändra på den här attityden i Finland, att liksom man ska inte få bli framgångsrik på något annat sätt än att köra bil och slå puckar. Liksom. Jag menar, det är lite löjligt. Och för den delen köpa en lottokupong, det är också tillåtet. Då får man vara rik. Men liksom den här attityden om att du är en företagare som sover dåligt i 40 år och sen säljer du din firma för 1 miljon och sen är det, hör du fan till. Så den liksom attityden är väldigt, väldigt bakvänd. Och den borde vi liksom rå på. Och jag tycker att sådana exempel som vi ser inom om digitalisering och artificiell intelligens och slash och med mera, så tycker jag att det liksom de facto finns en grogrund, eller det finska folket håller på att ändras. Vi håller på att bli mycket mera go-getters som tror på liksom helt sjuka idéer som bara en del faktiskt kommer att förverkligas och vackert så. Så att, ja. Vi ska spinna vidare på entreprenörskap och företagande alldeles strax. Men jag skulle vilja fråga Heidi. Anne nämnde här att det är ju i regeringsprogrammet slås fast då att regeringen strävar efter en sysselsättningsgrad på 75%. Och det här skulle då ge 60 000 nya arbetstillfällen. Och sen tittar man framåt efter den här 4-årsperioden så är målet ställt på 80%. Så att det är ju tuffa mål. Samtidigt så kan vi ju säga att vi har uppnått 72% nu. Ändå släpar vi efter om man jämför med de nordiska länderna. Är det här 75% eller till och med 80%? Är det ett realistiskt mål, Heidi? Realistiskt skulle jag säga att det allt handlar ju om vad vi gör för att komma dit, men att få länder i världen är ju över 75, som man säger, men att vi har våra nordiska grannländer som är där, Sverige där vid 78, så visst är det möjligt, men då måste vi jobba väldigt medvetet på det, och jag har då faktiskt läst igenom regeringsprogrammet så jag kan kommentera vad det finns för åtgärder där, och det som vi ju nu ser är vad man ska kalla dem mjuka metoderna, morötterna och inte piskorna, medan då kan man kanske karikera och säga att förra regeringen så hade mera piskor. Visst fanns det mjuka bitar där också. Och det här kan man ju käbla om i all evighet, att vad är bättre och vad fungerar. Jag tycker själv att det är ganska bra att prova på båda. Och det som ju lite har saknats i vår arbetsmarknadspolitik jämfört med till exempel den danska modellen som vi idealiserar mycket i Finland, som jag tycker att skulle vara den bästa, om vi skulle efterapa någon arbetsmarknadsmodell, så är det den danska, inte den tyska. Definitivt, den passar liksom inte till våra övriga strukturer. Så har Danmark mycket mer av de här mjuka metoderna. Det är lättare att ge sparken åt människor bara sådär, inte av ekonomiska skäl i Danmark. Men som motvikt så finns det väldigt, väldigt aktiv arbetsmarknadspolitik. Så när du flyger ut så får du genast hjälp, och det sätts in enorma resurser, också mätt i pengar, på att matcha den där människan så fort som möjligt. För man har insett de här kostnaderna av att ha människor som arbetslösa. Det är ju inte bara vad det kostar det här arbetslöshetsunderstödet, utan vad som händer åt humankapitalet när man är arbetslös i en vecka, en månad, ett år. Alla i salen har säkert någon bekant eller har själv varit arbetslös i ett år eller två. Man vet vad som händer liksom åt självkänslan, också åt kunskapen. I en värld som snabbt förändras så är man borta länge, så är det en stor kostnad. Så på det sättet välkomnar jag det här att man säger att nu sätter vi in mer resurser på arbetsförmedling, att hjälpa människor. Sen har vi nog den här problematiken att vem är de här människorna som kan sysselsättas? Vem är de här 60 000? Det är lätt att säga att vi har en stor andel av den arbetsföra befolkningen utanför arbetskraften. Men när man börjar bena i att vem är de här människorna? Att var finns det sådana som kan rekryteras? Så landar vi ganska mycket på över 55-åringar. Jag skulle gissa att de flesta över 55-åringarna, om man mår bra, gärna jobbar. Och
klart att det alltid finns det här undantaget att människor är lata och inte vill jobba. Men vi har väldigt mycket människor som skulle vilja jobba, men de är på fel ställen. De kan fel saker. Och då måste man ju nog fundera att om vi absolut ska sysselsätta dem så måste vi ju lära dem rätt saker. Man skulle förstås hoppas att människor själv skulle se till att man lär sig. Men om man inte lär sig självmant så måste man liksom tvinga dem till det. Eller så måste vi ha arbetskraftsinvandring. Och det fanns ju faktiskt i regeringsprogrammet, vilket lite överraskar mig. Och en sak som fanns där som överraskar mig mycket var att man ska jobba för lokalt beslutsfattande. Det vill säga att lönebildningen och många andra arbetsmarknadsfrågor ska föras till arbetsplatserna. Det här är ju någonting som förra regeringen jobbar hårt på och som man gick och stötte på patrull ganska långt att man tog några steg mot det. Nu ser det ut som att det fortsätter. Så att på det sättet ser jag inte att det sker någon sån här steg tillbaka på basen av bara regeringsprogrammet, utan att man nog fortsätter på de saker som visar sig bra. Och så hade ju ännu lite kastats fram den här tanken om att tänka om arbetslöshetsunderstegen stödet skulle kunna vara så stegvis, först större och sen lägre. Det ser vi i väldigt många andra länder. Det skapar incitament att jobba, morötter att ta emot ett jobb. Det här var inte så populärt för några år sedan när det kastades fram. Nu verkar det ha tagits emot på ett helt annat sätt. Så faktum är också att det beror på vem är det som föreslår saker, är de populära eller inte. Och sen kan det också mentalt behövas lite tid för vissa idéer att helt enkelt sjunka in. Och det är det som jag ser här nu, att jag ser många bra saker. Men sen förstås funkar det bara med de här mjuka metoderna. Det får vi ju liksom se. Att vem har rätt, att hurdan är den här strukturen på vår arbetslöshet egentligen? Och hur får vi människor aktiverade? Stefan har bett om ordet. En liten replik på det där, Heidi. Det är ju liksom så att vi spottar ut från arbetslivet också. Människor då antingen i form av att man vad heter det, tycker att nu kom det till den åldern att du behöver inte komma på jobb mera. Eller sen att du är en utbränd 35-årig välutbildad som bara inte kommer dit. Och om vi skulle ta hand om de resurserna som ränner i arbetslivet lite bättre, eftersom vi ändå har lite arbetskraftsbrist, så skulle vi nog kunna lösa en ganska stor del av det här problemet bara med att hålla i dem som ränner och jobbar. Vi behöver inte hitta nya som ska dit. No, oppositionen var ju snar förstås att det där kritisera eller lite ifrågasätta den här sysselsättningsgraden på 75% med samlingspartiets Petter Orpo i spetsen, som tyckte att de här uträkningarna eller programmet baserar sig på, eller det var en lyxvilla som står på ganska sand eller gungfly, eller hur vi ska uttrycka det. Vad händer om man inte kan skapa 60 000 nya arbetstillfällen? Vad händer med det här landet? Heidi. Den offentliga skuldsättningen sjunker inte under 60% som regeringen planerar, utan den vänder uppåt igen. Och det kan ju hända även på grund av många andra orsaker. Att man har ju baserat de här beräkningarna på en ganska generöst tilltagen ekonomisk tillväxttakt. Och det kanske vi inte styr över helt själva. Så det finns inga många saker som kan leda till att det här inte förverkligas. Och det mest sannolika som jag ser det nu är då att offentliga skulden stiger. Andra kommentarer? Nej? Ingen trodde på förra regeringen heller. Nej, det måste ju sägas. Jag trodde inte att förra regeringen skulle komma till 72%, för att arbetsmarknaden kan överraska. Att jag hade hoppats att tillväxten under de senaste åren skulle ha varit mer produktivitetsdriven, den var arbetsmarknadsdriven. Det är väldigt svårt att egentligen förutspå de här sakerna, men man måste ju ha målsättningar. Någonstans är det ju fel om det är de som arbetar färre än de som får bidrag. Och då, det är precis som Stefan säger, så det där, någonting måste ju göras. Och jag tycker det var en ganska bra invinkling det där att konstatera att det kunde vara bra att börja med att städa upp eget bo före man börjar satsa stenhårt på vad heter det, arbetsför invandring. Om vi skulle gå till företagsamheten sen, regeringen sa igår på presskonferensen att man vill satsa på till exempel uppstartsföretag och kommer att det där, titta mera på det och har meddelat att man då inte skärper skatterna
som befarat kanske av vissa för företagare. Samtidigt så vet vi ju att allt färre vill bli företagare, och vi har också en ganska stor trend där framförallt finlandssvenskar flyttar utomlands för att utbilda sig, och sen stannar de kanske kvar när de får jobb och de bildar familj där och de kommer inte tillbaka. Vad spelar det här för roll för vår konkurrenskraft och för våra investeringar och exporten och kanske också det andliga kapitalet som vi har varit inne på, Martin? Ja, alltså, brain drain som man ju talar om, så det är ju det värsta som kan tänkas hända Finland, som ju har en hög utbildningsnivå och allt det där. Så vi har ju liksom en väldigt värdefull, vad heter det, arbetskraft som, ifall den upplever att det är roligare, bättre, trevligare att vara, jobba någon annanstans än i Finland, så det är ju klart att de drar. Jag menar, oberoende om du talar svenska eller finska eller vad du nu sen råkar prata för språk och det där. Jag tycker det var laga väl att den här på ett sätt den här ödmjukheten mot att detta faktiskt är en verklighet som vi i allt växande grad lever i. Det vill säga att tröskeln att dra utomlands sjunker. Så där tycker jag att ödmjukheten kunde liksom bli betydligt högre, för att det där just också då med en väldigt vänster regering så tenderar man att tala om värdebaserade beslut och betoningar, men lätt ofta till så den milda grad att man liksom struntar i de där top performers och deras liksom realiteter. Och om man gör det tillräckligt länge så top performers, så då sticker de. Och då blir vi liksom all världens ekonomiers arbetstagares utbildare. Och det är ju en ekvation som ju inte bara går ihop. Här är Patrik Bettomode och sen Heidi. Precis, alltså flera, utan att nämna politiska partier, så flera politiker tar ju företagande och företagare som givet, och det är en självklarhet att de finns, och det är en självklarhet att de upplever att villkoren är rättvisa och så vidare. Om man lite tar extrem exempel, så vi vet ju hur system där varifrån människorna vill bort upplevs felaktigt eller på andra sätt orättvisa system, som till exempel Sovjetunionen, DDR och så vidare. Därifrån sökte sig människorna bort för att miljön var inte lämplig för dem. Vi är ju inte där ännu, men klart att redan nu så finns det ju många på Arkadiabacken som funderar mera på det, att hur ska vi förhindra människor att lämna det här landet, istället för att vi skulle fundera på att, hej, att hur får vi de som är här att stanna och trivas, hur får vi nya människor hit, helt frivilligt. Och samma beträffande bolag. Hur får vi bolag att välja Finland istället för Sverige, Finland istället för Tyskland? Investera hit. Och hur får vi bolag att uppleva att det är ganska hyvä att anställa människor här istället för någon annanstans? Det måste basera sig på frivillighet, och då kan inte villkoren vara hemskt avvikande. Heidi och sen Stefan. Jag hör till dem som tycker att det är fantastiskt att vår ungdom åker ut i världen och att det finns de här möjligheterna. Och jag själv funderar på det här att jag börjar ändå vara ganska gammal, men jag tycker när jag kommer flygande från USA och landar i Frankfurt att nu är man hemma i Europa. Och det är ganska intressant, för så tänkte jag ju inte för 20 år sedan, men jag började liksom ha börjat identifiera mig som europé, och då inser jag att mina barn, de är knappt medvetna om landsgränserna ens mer, att de har varit så mycket ute i världen och alla unga människor reser runt omkring. Det är bara mer än naturligt att de också vill jobba och studera utomlands, i och med att man har rest så hemskt mycket. Så jag tror att det är en helt naturlig följd av det, och man lär sig väldigt mycket om man tar de där riskerna och far. Och speciellt exempel under de här svåra åren efter finanskrisen i Finland, så är det som en gudagåva att många unga finländare får till London och till Sverige. Annars skulle man kanske vara arbetslösa här. Och samma sak såg vi ju exempel i Spanien och Italien. Massor unga åkte iväg. Tack gode gud att de åkte iväg, så de upprätthöll sitt humankapital. Men den stora frågan är just, hur ska vi få dem tillbaka? Hur ska vi få andra kunniga människor att vilja komma hit, och företag? Och då är jag inne på samma linje här som de tidigare. Att helt enkelt, man ska ju frivilligt komma hit. Vi ska vara attraktivare än någon annan.
Och där finns det ju många sätt för företag och så här som man, hur man kan bygga upp det. För unga människor så är ofta den där knäcktidpunkten när första barnet föds. Och om vi då kan erbjuda ett bättre liv här, där mamma och muffa kanske redan är, man har lite mera nätverk än vad man har där i London eller New York eller Frankfurt. Så om vi då klarar av att helt enkelt erbjuda en bättre småbarns vardag för familjen, så tror jag att vi har, väldigt starka kort. Och det får vi nu hoppas att det kommer en sån familjeledighetsreform som är helt enkelt mycket bättre än den svenska. De första omnämnandena som finns i det här regeringsprogrammet är lite försiktiga, men det lämnar väldigt mycket öppet. Så det liksom skulle jag säga att för par där båda har en karriär så är det helt avgörande vad man erbjuder. Och det är sånt som ska finansieras av den offentliga sektorn, tycker jag, med skattemedel, för att det betalar sig tillbaka mångfald. Ja, jag har själv flyttat tillbaka rent till det Finland som fanns 1999, som var nu inte lika bra som det här. Och det där. Men om vi tar några sådär grundfakta, sådär, som grundinställning, så håller jag med Heidi om att det här är en bra sak. Man ska kunna få utomlands. Och vad heter det? Det här är ett bättre land när man kan flytta ut och in härifrån än om man inte skulle kunna göra det. Det var vi kanske inte så bra på att sen dra nytta av det här nätverket som vi har utomlands. Att se det också som en tillgång. Det är ju jättebra om det finns folk som känner för en som bor på alla på olika ställen. Sen tycker jag det var lite så alarmism nu, de här siffrorna. Jag var faktiskt att kolla det här, för jag har ett sådant intresse när vi gjorde ut en sån här svenskspråkig tidning, att hur går det nu för det här svenska språket här. Så nu kommer jag inte ihåg exakt tidsperioden, men här under 2000-talet så har ungefär 20 000 svenskspråkiga från Nyland flyttat till, från Finland flyttat till det där Sverige. 10 000 har flyttat tillbaks och 10 000 andra nordbor har flyttat hit också, netto ungefär 1 000. Så det där, inte har vi nu helt liksom förlorat matchen ännu. Och jag skulle tvärtom säga att om vi tittar på det Finland vi har nu, så det där är det nog en attraktivare plats att vad heter det, starta en internationell hubben många andra ställen. Där skulle jag säga att en av de viktiga sakerna som vi måste hålla fast vid är att vi har ett flygfält här i Helsingfors. Och att vi har en hubb som är faktiskt global. Det är att om man måste flyga härifrån ut till Köpenhamn eller till Frankfurt alltid för att komma någonstans, så då blir det nog lite svårt att vara internationell. Jag kan säga så mycket att den svenskspråkiga tidningen som du hänvisar till, tack för frågan, det går bättre än på länge faktiskt nu, så att det där, men vi ska inte tala om det. Ni har flera av er talat om hur man ska kunna locka folk och företag annanstans ifrån hit. Utländska investerare till exempel, men också arbetskraft och arbetskraft av alla slag, även högutbildad sådan. Hur ska man göra det? Jag menar, vi har en lång slaskig vinter. Nu har vi vann visserligen VM i hockey. Hurra! Det är förstås flaggan i topp. Vi är ett ärligt, lyckligt folk. Men vad kan vi liksom, jag menar, tittar man på skattesidan så har vi en ganska tung skattestruktur. Igen om man sneglar västerut till exempel och så vidare. Var finns de morötterna? Patrik? Och tittar vi på egentligen samma fenomen i alla utvecklade länder, så befolkningen håller ju på att toppa och vända neråt. Och det som kommer att hända inom en 10-25 års tidsperiod, så är ju det att arbetsbrist kommer att vara ett stort problem i utvecklade länder. Och det leder till att de länder som inte lyckas locka till sig nya invånare, så kommer att ha en hög löneinflation och en försämrad konkurrenskraft. Och att tävla om duktiga, energiska, utbildade och ivriga nya medborgare, det kommer att vara en hård tävlan om det. Och det är ju ganska spännande när man sen sätter det här i perspektiv med den här
Jag menar, vi har många tabun vi inte kan snacka om i Finland. Är det sen säkerhetspolitik eller offentliga sektorn? En tredje är ju invandring. Det är nästan omöjligt att diskutera invandring i Finland, i alla fall faktabaserat. Nå, oberoende, så vad är vår strategi där? Hur ska vi från att ha en allmän opinion som i alla fall väcker ganska mycket åsikter, hur kommer till det att vi de facto dels har en vision om vad vi ska göra, hur vi ska göra, och dels att vi de facto kommer vidare i att göra också någonting, eller, och inte bara titta på hur andra gör. Det här är ett fenomen som är snabbare här än vi kanske vill eller anar. Anne, i det här sällskapet så är det ju den som de facto har en lång erfarenhet av att vara företagare, och du har också haft positioner inom takorganisationen eller intresseorganisationen för familjeföretag. Hur ser du på det här? I Finland så har vi ju en lite annorlunda struktur på näringslivet än i många andra länder. Vi har ett rätt bra antal bolag. Vi har i och för sig ett förvånansvärt stort antal av stora bolag i förhållande till vår befolkning, relativt stora bolag. Vi har mycket, ett litet antal medelstora bolag, och vi har ett enormt antal av bolag som egentligen består av en person som är självsysselsättande, om vi vill säga så. Av våra ungefär, jag kommer inte ihåg mera det här några år gamla siffror, men av ungefär 265 000 företagare så är över 200 000 självsysselsättande. Bland annat i England så har man ju, i Storbritannien så har man utgått ifrån att man har en annan sorts reglering för self-employment och för entrepreneurs. Vårt problem har varit lite det att våra små och medelstora bolag inte riktigt vill växa. Och det där, och det finns inte ett tillräckligt stort antal arbetsgivarföretag. Men vi har mer och mer antal av självsysselsättande nätverk som arbetar tillsammans, så man är då sin egen person och är i samband med andra. Ett av Finlands som minister som var ansvarig för det nordiska samarbetet, så fick jag faktiskt delta i Stockholm i februari 2018 i en presentation av Nordforsk för hur regionerna jämförs i hela Norden. Och Finland var sämst, man kan säga, på alla parametrar. Vi var också det enda landet som hade utveckling negativ i. Vi har kommuner var befolkningen, över hälften av befolkningen, är över 65. Det finns inte i något annat nordiskt land, den här demografin. Vi har också en stor svårighet att få tillväxt någon annanstans än i Helsingfors område. Och Helsingfors var bland topp 5 i några jämförelser med ingen annan region i Finland, i Norden. Och det var ganska i och för sig ledsamt att stå där och ta emot den här rapporten som representant för Finland och titta på den här jämförelsen. De andra länderna i Norden var också mycket kraftigare på att vara attraktiva för bolag, för innovation och för kapital. Det som ju som företagare, det som för en själv är ju viktigt, är det att man som företagare är man ägare, och som ägare så väljer man var man äger sitt bolag. Och det beslutet gör alltid en ägare. En ägare tar också risk och medför kapital till bolaget. Och den här risktagande och tillgång till kapital, tillgång till kunnig personal och tillgång till resurserna är i och för sig, eller råvarorna, en del av det vart man sätter upp sitt bolag. Det för familjebolag typiskt är känslomässiga då när de beslutar var de uppstår sitt bolag, och är också lojala till det ställe var de har grundat sitt bolag. Startupbolag har inte samma lojalitet utan flyttar till Estland eller till USA eller flyttar också tillbaka, medan långsiktiga bolag sitter på ett ställe mycket längre. Men att för att kunna få dessa bolag att växa
så borde vi också ha en förståelse för vad ägandet är bakom företagandet. I Finland så talar vi väldigt väl om företagare, men vi tycker att vi inte borde ha någon ägare i och för sig alls. Och vi tycker också att en ägare borde inte ha någon fördel av att äga ett bolag. Och det leder också till det att vi inte har mycket och bra ägare och långfristiga ägare. Våra största ägare är faktiskt staten, institutionerna, pensionsbolagen och så vidare. Korporationerna. Men den privata är inte en vanlig ägare i Finland. Och det här är någonting som vi borde göra bättre. Jag är ganska övertygad om att ordet ägande inte finns i det här programmet hemskt många gånger nämnt. Men ordet företagare finns säkert många gånger nämnt. Finns det där? Jag tror det finns där i skattedelen, att man ska beskatta ägare. Ja, och så finns det i statens ägarstyrning så finns det säkert också. Men att det här är något som skiljer oss starkt från Sverige. Det skiljer oss starkt från Norge, som då har lyckats skapa ägare. Som sen också investerar i andra bolag som växer upp igen, nya bolag. Och på det sättet så finns det en näringslivsstruktur som är mycket mångfaldigare och har olika storlekar. Men att för att ha aktiva ägare så borde vi också ha politik och en vision vad vi driver till att vi vill ha ägare i Finland. Också bland de privata personerna som ska vara med om att känna hur det är att äga. Och att äga betyder inte bara det att man får dividender eller att man ska beskattas, utan det är också en känsla för att man tar hand om det som man äger. Och den känslan borde vi främja i Finland och också uppskatta mycket mer. Den andra saken som behövs är sen konsekvens. Även om vi har bra förtroende för våra myndigheter så har vi inte så bra förtroende ännu för våra politiker. Och vi har brist på att se liksom den långfristiga konsekvensen. Och det är ändå det som lockar kapital, är förutsägbarheten för hurdana medel, hurdana inverkningar. Hur kommer beskattningen att förändra sig? Hur kommer man att förhålla sig till energi, till klimat, till andra frågor? Om det här går av och an så är man inte lätt att attraktiv för kapital som det ändå bolag behöver. Stefan bara med replik. Ja, jag tänkte, vid sidan av mitt jobb så har jag varit med också och startat en del bolag. Jag tycker att förutom här nu i Helsingfors så vi har åtminstone tre områden där kulturen är lite annan. I vissa ställen finns det lite längre rötter för det här och vissa så är det lite yngre, men jag skulle säga att det är Åland, Vasatrakten och Uleåborg. Och det där, även med risk för att berömma diplomingenjörer från Uleåborg, så det där finns där nog en del att hämta. Man har på lite under 20 år gått från en stor bjässe till hundratals bolag som anställer i praktiken samma mängd människor som Nokia gjorde under sina gulddagar. Det är betydligt bättre läge. Så på det sättet skulle jag säga att helt omöjligt är det inte att göra i Finland heller. Men det där, man ska nog så att säga, sitta på en ö i någon form för att tycka att trycket är tillräckligt stort för att ta sig an det här. Martin. Ja, alltså jag tänkte ta en lite sån positivare, lyfta fram några positiva saker. Vi i Finland tenderar ju, om vi nu tänker på att få arbetsför folk hit och företag och allt det där, internationella investeringar med mera, så det finns en hel del saker som vi har. Och en av dem är det att en tonårsdotter kan i princip gå hem från skolan utan att det händer någonting. Jag menar liksom okej, det hade ju nyligen då hänt någonting, men att i alla fall dåligt exempel så har vi då liksom just det här, tycker jag, som just förhållandevis nyligen har blivit förälder, så tycker jag det är ju alldeles fantastiskt. Man får ju hjälp och stöd och liksom av hög kvalitet från höger och vänster. Allting funkar. Det är liksom för mig helt ofattbart, för det kommer att säga att det inte föds mera finnar. Jag menar, liksom, vad mer kan vi göra?
Men sen har vi då liksom återkopplat till det här att hur få mera företag som är något mer än en person, så tror jag att det handlar hemskt mycket om de facto om attityd. Alltså, och attityder sitter mig veterligen ganska djupt också i ett lands kultur. Och jag tror fortfarande att en återkomma till det vad jag sa tidigare. Jag tror att det skulle behövas en attitydförändring. Inte bara liksom i Finland bland det finska folket och den publika diskussionen, men också så kräver det en viss sorts attityd bland de nya företagarna. Vi är ju lite där från Brezhnev-tiden att okej, att du studerar fint och du blir läkare, jurist eller ekonom eller diplomingenjör. Och så går du in genom dörren till fabriken och så kommer du ut där när du är 65 och du får en guldklocka. Liksom, livet är ganska bra. Och som företagare så är det ju inte alls på det sättet, utan det är liksom ganska liksom knogigt där i början och det kan ju barka käpprak åt skogen. Och det ser man ju nu då bland den här slash-generationen alltså som då sitter och försöker förändra hela världen. Men att liksom, jag tycker att mycket handlar om attityd. Att så dåligt har vi inte här. Någon nämnde skatterna. Skatterna köper en hel del för oss finländare sen också. Att det där, jag menar liksom det är populärt att vara sur på beskattningsnivån, visst. Och jag hör också till dem som är lite kritisk, men om jag tar ett steg tillbaka så tycker jag nog att vi får ganska mycket valuta för pengarna ändå. Så att jag tycker att det här är en bra grogrund, men vi behöver en förändrad attityd och det där investeringskapital med mera så finns ju gud i nog, så att det är inte heller en bristvara. Vi ska strax blicka ut från Finland och bredda spelfältet lite, men Anne får en replik. Jag ville egentligen bara liksom återkomma till det här med beskattning. Det här är någonting som jag har i så många år liksom diskuterat och försökt få vidare. Jag tror inte liksom att vårt problem i Finland är beskattningsnivån och hur hög vår beskattningsnivå. I och för sig så har vi i Sverige nästan en lika hög beskattningsnivå. Men frågan är om vår beskattningsstruktur. Och om vi tänker på till exempel kapital och kapitalbeskattningen. Om du äger en fastighet och du har hyror som intäkt så har du en lägre beskattning än om du har ditt kapital i ett bolag och du får dividend för det. Och det här leder ju till att många bolag då har fastigheter och hyresintäkter istället för att sysselsätta i sin verksamhet. Och på det här sättet så skulle vi skulle kunna göra det här så mycket bättre genom att förändra de här strukturerna. Och se till att kapital flödar in där var det sysselsätta mer. Och där är vi inte speciellt bra. Bara därför för att vi tycker att det är fel att man då äger bolag och det är dåligt om man får dividender och man kan läsa i tidningen att vem fick hur mycket dividender och hur mycket beskattas det då. Men det här borde vi liksom lyckas ändra på. Det här är en attitydfråga. Men den attityden är så djup att den sitter så tufft in i vår politik att vi inte på 15 år har lyckats förändra på det här. Och nu är vårt kapital, igen, jämfört med de andra nordiska länderna, så sitter massor av vårt kapital i fastigheter istället för att sysselsätta. Här skulle jag då helt kort bara vilja kontra dem med just sådana här som Pananen och Supercell och Angry Birds för den delen. Och det här gänget, de är ju vad heter det, åtminstone en egen utsag och så glada skattebetalare och så, men att jag håller absolut helt med om att det där hur vi spenderar våra skatteinkomster å ena sidan och sen å andra sidan också vad vi beskattar, så det är någonting som irriterar ganska många finländare, tror jag. Det finns många skatter som är så att säga inte känns rättvisa och man kunde kanske liksom minska på den här aversionen mot skattebetalande om man skulle liksom i och för sig bredda grunden, men att göra sig också av med vad heter det, sådana skatter som upplevs orimliga. Här blev pingpong mellan Anne och Martin. Jag ville bara liksom säga att jag tror att
Jag tror att det finns faktiskt en undersökning på att de flesta i Finland är ganska nöjda skattebetalare och att man betalar i och för sig helt gärna skatter för att få de här tjänsterna som man får. Men hur man driver in skatterna är otroligt starkt, styr otroligt starkt dynamiskt vår ekonomi. Och det är kanske det man skulle kunna göra liksom bättre om man skulle kunna våga låta gå på vissa liksom inställningar och attityder som hänger ihop med varifrån vi tar in vår beskattningsintäkt. Inte att vi inte vill betala den, vi vill nog betala. Men hur möjliggör det för oss att sen agera i samhället och skapa nytt värde med de där samma pengarna? Det begränsas ju nu mycket mer än någon annanstans. Skattepolitiken skulle alldeles säkert vara värd ett eget seminarium på så där en par tre dagar. Men jag ger en sista replik nu till Stefan om det här ämnet och sen går vi ut i stora världen. No, vi kan göra det så här via den här bryggan. Vid sidan om skatter så har vi samlat på oss pensionspengar ungefär 200 miljarder. Och där är det nog samma attityd som gäller hur man får placera de pengarna. Helst ska det nog inte gå i något produktivt. Utan det ska vara möjligast riskfritt. Och det som man nog vet om investeringar är det att det brukar nog löna sig att investera i produktiva grejer. Det kommer bättre ränta än noll nog så där över tiden. Men det här menar jag inte att man ska kunna använda det politiskt styrt så att man placerar det i någon TV-fabrik vid östgränsen eller något sånt här. Utan nu kan vi placera i aktier och vad heter det, i företag i större utsträckning än vad vi gör idag. Men kanske en sån här tanke om det här. Vi talar alltid om norrmännen med sin oljefond, men vi har faktiskt samlat på oss nästan en femtedel av den mängden som norrmännen har fått med oljan här nu via vårt kollektiva sparande. Så det är en ansenlig mängd pengar som vi har samlat ihop. Klockan tickar på så att nu det där tittar vi globalt. Finland tar snart över EU-ordförandeskapet. Vi har stora omvälvningar på den europeiska finansmarknaden att vänta. Vi är förstås en omistlig del av den globala ekonomin. Och vi skulle kunna tala massvis från olika vinklingar om allt det här. Men jag skulle vilja styra in på en av de största frågorna, eller mest aktuella frågorna säkert, som har avhandlats under den här våren framförallt i samband med de politiska valen, nämligen klimatfrågan. Stort debattämne också det här färska regeringsprogrammet tar ju fasta på olika åtgärder på miljöhoten och har kallats för världens mest ambitiösa miljöprogram. Men jag skulle fråga så här i tur och ordning om ni skulle svara kort. Om du hade 100 miljoner euro att investera i klimatåtgärder, vad skulle du investera pengarna i? Och är det här hemma eller borde det vara i Indien eller Kina eller någon annanstans? Vi börjar med Patrik. Tack för den lätta frågan. Det där, vi här i Finland, vi är under 1 promille av världsbefolkningen. Så vad vi än gör här, så om vi tittar på klimatfrågor, så har det en begränsad effekt. Jag skulle säga som så. Globala problem behöver globala lösningar. 100 miljoner räcker inte långt i globalt perspektiv, men på något enskilt projekt någonstans på jorden så skulle 100 miljoner säkert göra mera nytta för planeten än här lokalt. I alla fall sannolikheten för det är ganska hög. Anne. Jag tror jag skulle investera 100 miljoner i olika teknologier här i Finland som kan användas globalt, till exempel teknologi för att rengöra eller göra vatten drickbart, vad heter det? Ja, så att man kan dricka det. Sån teknologi har väl utvecklats i Finland. Det finns också andra cleantech-teknologier som sedan kan användas på många olika ställen. Och det här är en av Finlands styrkor också, att vi har sett att klimatfrågan är en värdefråga,
egentligen den enda verkliga värdefrågan i de här stora trenderna. Men den möjliggör, i och med att vi investerar i den och sätter stora krav på den, så kommer det också att skapa mycket behov för innovation. Och det kommer också att resultera i mycket nya lösningar genom vilka vi kan då samarbeta i Indien, i Kina, i Sydamerika på olika ställen och samtidigt att främja bolagens tillväxt. Stefan, det kostar 50 miljoner att bygga Amos Rex. Ett dubbelt så stort museum någonstans? Nej, men jag skulle nog hålla med Anne här. Du frågar ju en ingenjör att vad skulle du göra om du skulle få spendera 100 miljoner? Nej, jag skulle vilja bygga maskiner. Nej, så det där. Jag tror också att jag skulle investera det i teknologi, men jag skulle sätta upp här med en fond. Och så skulle jag före Katainen sluta där i Bryssel fixa med lite europeiska pengar och det där lite annat, så vi skulle ha kanske en 2 miljarder att starta med i vår teknologifond. När vi talar en placerare. Martin. Yes. Det där Anne snodde min poäng, men jag kanske spinner lite vidare på det. Jo. Nej, jag skulle bara sätta 100 miljoner på att kanske nyt bränna varenda euro, men i alla fall jag skulle, för att behjälpa det här problemet, så skulle jag fokusera på att skapa en klimatsmart hub i Finland och försöka just med utgångspunkten att liksom komma med nya innovationer, nya konkreta lösningar, ny teknologi. Det här är ju det som vårt folk är liksom världsmästare på, per capita mätt, vågar jag påstå. Och det där, och jag skulle satsa på det här. Och sen skulle jag inte vara en finländare, jag skulle bara gå till vad heter det, Poli där och snacka med dem där, eller till Jyväskylä eller Uleåborg, utan jag skulle faktiskt göra ett hejdundrande festligt event liknande slash som fokuserar på att liksom åstadkomma en sån här hub som är liksom spindeln i nätet globalt, där man då faktiskt innoverar fram nya lösningar för en det ena, en det andra. Vi har ju Solapack som redan är på god vitt att få bort plaster från världen, och vi har många andra teknologier också. Det här är vad, jag menar, bara som ett bekräftelse på att vi är skitbra på det här, så att liksom det är vad jag skulle fokusera på. Vi måste backa till Stefan, det blev någonting osagt. När det blir osagt, att du får gärna lansera det här sen här på Amos Rex. Heidi, varsågod. Jag är inne på väldigt samma linje som de här senaste talarna här, att kanske inte just begränsa det till Finland, men definitivt stödja innovationer. Men det här är ju en intressant fråga på det sättet, för vi är väldigt nära företagsstöd. Och hela den här frågan att hur den företagsamhet ska egentligen stödas av den offentliga sektorn. Om vi nu utgår från att vi är på något plan offentlig sektor som får 100 miljoner som ska ges på något plan. Forskningen visar ju att företagsstöd inte är dåliga om de just kanaliseras till företag som annars inte skulle kunna göra de här sakerna och som leder till allmän nytta, vilket det här just miljön är kanske bästa exempel på allmän nytta. Så det här är ett, om jag skulle vara politiker skulle jag just kanalisera mina företagsstöd på det här sättet. När jag lyssnar på er så alldeles tydligt så går det att kombinera ett klimatsmart agerande och tänkande med framgång helt enkelt. Och är det som är receptet när man tittar, när man visionerar då Finland eller världen 10 år framåt, 20 år framåt? Är det här vi har den största nyckeln? Martin? Jag tror att det absolut är just på det där sättet, att man ska inte försöka komma fram med några lösningar som bara kostar en jäkla massa och inte är lönsamma, utan man ska uttryckligen komma fram med så här success stories, och jag menar, i och med att klimatfrågan är en stor grej, så är det en form av megatrend som fungerar lite som medvind för allt möjligt företagande, och därför så skulle jag definitivt hoppa på det tåget, men jag skulle absolut inte börja utveckla något Finland specifika lösningar, utan uttryckligen ta mig an de stora globala problemen, och det där, och det är ju klart att allt eftersom den allmänna opinionen i världen ändå till en betydande grad
Trump oaktat så det där är intresserade av att andas frisk luft och så vidare och vill ha plasten bort från världshaven så det där så tror jag att det går att göra alldeles otroligt lönsamt också. Bara man liksom nailar den där konceptet. Och jag menar, nu får jag reklam för Sulapak, jag har ingenting med dem att göra, men att det där, jag tycker det är en grymt exempel där du har en de har alltså åstadkommit en mönja som du kan spröta in i en plastmaskin som det går att stå. Så du bara istället för att sätta in plast så sätter du in det här och den då förmultnar i naturen av sig själv. Så att liksom, så här är mera så här idéer. Vi har alla förutsättningar att vara världsledande inom det här. Vi får skicka en faktura till Sulapak för den här reklamsnutten sen. Men först Stefan och sen Patrik. Ja, om man tittar tillbaka i historien över innovationer så är det en ganska deprimerande historia därför att vi har de flesta gångerna utvecklat ny teknik för att kriga med varann. Så det här skulle ju vara ett på det sättet positivt undantag då att göra en sån här klimatoffensiv och utveckla teknologi för det istället för att utveckla det för något lite mer destruktivt. Patrik. Ja, och sen, jag menar, förutom att vi har makt politiskt och rösträtt och kan välja riksdag och annat så har vi ju en ännu större makt som konsumenter. Det är ju vi konsumenter om och när vi inser att klimatfrågor är av stor betydelse för vår framtid. Så det är vi som ställer kraven på vad vi köper, varifrån vi köper. Och det här i större skala så tvingar alla i världen, oberoende av vilken syn man politiskt har, om man till exempel av den åsikten att det inte finns ett klimatproblem eller inte. Så via business, via efterfrågan, via konsumentens makt så tvingar vi en förändring. Anne. Ja, det här som Patrik säger är precis just det att den här trenden i klimatfrågorna och miljöfrågorna är så kraftig att den kommer att tvinga fram lösningar beroende på just våra egna val som vi själva gör. Finland är förresten ett bra exempel på hur befolkningen kan faktiskt göra någonting som slår igenom i hela befolkningen. Och det är vårt system att cirkulera tomma flaskor. Det finns inte någon annanstans. Och det där, vi har försökt i det nordiska samarbetet implementera det också i Sverige och i Norge. Och det har inte ännu liksom lyckats. Men i Finland kan man nästan säga att det börjar bli så att varje hushåll cirkulerar sina flaskor. Och det här leder igen till ny teknologi. Det här används på ett nytt sätt, inte bara för att göra nya flaskor utan också helt andra materialer och så vidare. Så att, det är en väldig kraft som finns i människorna när man beslutar att göra någonting som känns rätt. Och därför så kommer det här också att ändra hemskt mycket på det där, också de politiska lösningarna. Cirkulär ekonomin har ju varit ett väldigt starkt ben för Finland. Och det finns många exempel också. Papperstidningsbranschen är ett gott exempel på det här. Man slår inte bara in fisk i tidningen, gårdagens tidning, utan gör annat också. Heidi, vill du ha en sista replik innan vi går över till publikens frågor? Nu egentligen det mesta är sagt, men där ska jag nog också som Anne understryka det här vikten av vanliga människors preferenser. Att hela liksom vårt ekosystem och ekonomin styrs sist och slutligen av vad slutkonsumenterna väljer att konsumera. Så att man ska inte liksom säga att vad spelar det för roll vad jag gör. Utan tvärtom så är det extremt viktigt vad vi alla gör. Och även indierna, vad de gör förstås. Men vi kan inte bara säga att för att nu indierna inte råkar veta de här sakerna och inte har samma möjligheter som vi, så kan vi inte engagera oss. Jag tror att det ska finnas enorm efterfrågan också för oss att åka ut i världen och berätta till exempel just om våra returflasksystem. Och det görs förstås, det är bra businessidéer, men vi har liksom mycket att lära. Och bara på turistresor också, se till att när man reser till sina exotiska ställen så kan man lite diskutera med lokala befolkningen att vet ni annars att så här gör vi i Finland, för att människor är jätteintresserade. Det är inte liksom en självklarhet, att så här som är helt självklarhet där för oss. Så det säger att om vi alla är aktiva konsumenter och aktiva i att kommunicera med andra människor så sprids det också väldigt mycket. Att man kan inte liksom frisäga sig något ansvar egentligen alls.
ett gott råd. Då ska vi se, jag ska kolla här på klockan. Vi har 10 minuter ungefär kvar så att vi hinner med några publikfrågor om det finns sådana. Det är bara att modigt vifta, akustiken är så pass bra så att jag tror att det hörs om man bara ställer sig upp kanske och frågar. Varsågod, där är en fråga. Hörs det om jag talar så här högt? Ja. Bra. Jag heter Markus Nylund, jag är lärare på en högstadieskola inte alls långt härifrån. Jag jobbar med ungdomar med bland annat samhällslärare. Jag funderar på en sån sak när det gäller ekonomi i Finland. Kanske lite så här ekonomifostran, inte bara för unga utan för alla i Finland skulle sitta fint. Vi har allt fler som har skuldproblem med snabblån för att man inte kanske förstår ränta, vad det är för någonting. Och så är det mer abstrakt när vi inte har så mycket kontanter mer. Och sen en annan sak som jag funderat på var att det här kanske är mer Martins grej, jag hör på hans podd också, att man skulle få ta ansvar mer för sin egen ekonomi och att staten kanske skulle underlätta det att man får ta och spara och lätta med mindre skatter på sparande. För att i framtiden är det ju nog bra ifall alla skulle ha ett privat sparande i större grad. Det var bra och häftiga frågor. Vem känner sig manad att börja? Martin? No, jag håller ju förstås helt och hållet med här. Vi har ju med Raapod i vår podcast så jobbar ihop med TAT, taloudellinen tietotoimisto, som då gör mycket för grundskoleelever i form av material och företagsbyn med mera för att just då föra fram den här ekonomikunskapen i grundskolan. Alltså, och det är intressant det här vad du sa att det där att många har funnits ett tilltagande problem med sådana VIP-lån med mera och unga människor som är i princip i konkurs när de fyller 18. Men det intressanta är också det att många så att säga vad heter top performers, alltså jurister, läkare och ingenjörer med mera har också råkat ut för betalningssvårigheter och det liksom senast där så tycker man väl att nu handlar det då alltså om faktiskt en stor lucka i allmänbildningen och jag tror att när vi talade tidigare här om polarisering så tror jag som vi ser i samhället så tror jag att det skulle också hjälpa polariseringen att hamra igenom att det där med att liksom tygla den långsiktiga aktiesparande till en draghäst i din privata ekonomi är faktiskt möjligt för precis en var av oss. Och om du är förbannad på din arbetsgivare där det finns en familjeföretagare som carry hillot, så det där om du har möjlighet så köp in dig i det där bolaget så du är en av dem som sätter också de pengarna i din egen ficka. Så att jag är absolut för folkkapitalismen som ju klingar lite dåligt. Men att det där, om nu Lotto har blivit en allmänt accepterad sak att köta sin ekonomi på i Finland tack vare ungefär en 200 miljoners marknadsföringsbudget från Veikkaus, så det där så tycker jag väl att den kanske en del av de pengarna kunde kanaliseras om och för att då ändra attityden bland oss finländare gällande den här saken. Vi tar Patrik och Stefan och så såg jag att Annes ögonbryn hissades upp här lite vid ett visst ställe. Men jo, jag skulle egentligen fortsätta på vad Martin började. Och fast Stefan lovade att de här 200 miljarderna räcker så ska jag ändå vara försiktig och säga att det skadar inte att ha någonting vid sidan om det statliga systemet. Sen det som vi lite har tangerat här tidigare är ju det att hur det finska systemet versus hur tittar vi utåt. Kan vi kopiera någonting som fungerar annanstans? Kan vi lära oss att göra någonting bättre? Vi är inte särskilt duktiga på att ta inspiration och kopiera fungerande koncept annanstans ifrån. Men i den här frågan så skulle jag kunna säga att den svenska modellen, fast det finns mycket kritik och det finns säkert saker som kunde vara bättre, så i Sverige har man utöver den så att säga statliga pensionssystemet har man olika privata lösningar vid sidan om där man kan spara via tjänstepension, arbetspension,
premiepensionsmyndigheten och utöver det ännu ett så kallat ISK-konto, ett privat sparkonto. Och då kan alla antingen via arbetsgivarna eller som individer dels spara åt sig någonting och dels som varifrån frågan startar så i den processen också öka sin egen förståelse och på placering och ekonomi generellt sett. Stefan. Jo, jag håller med Patrik här. Jag tycker att det var lite besynnerligt. Jag var 5 år på pensionsbranschen och jag förstod aldrig varför de som styrde och ställde där tyckte att privatsparande är på något sätt konkurrent till kollektivt sparande. Jag tycker att de bra kompletterar varandra och det, där, det borde kunna vara betydligt flexiblare på den punkten. Och där kommer just den här insiktsdelen då, att det där det är bara inte då en siffra utan det är någonting som du kan följa med. Där tycker jag vi har varit också lite utan fantasi på den punkten. Ville du Anne kommentera eller ska vi ta nästa fråga? Ta nästa fråga. Där varsågod den här mannen som. Fortsätta på Markus, det gäller ju inte våra elever, jag är också lärare. Det kan ju nog sin sak, jag är Brände gymnasium, Jonas Forsman är mitt namn. Här kom det lite branding. Det där, jag tänkte mycket man skulle ta fasta på, men det här med personalpolitik och det där, hur det så att säga, för att undvika brain drain som ni sa, för att människor ska jobba längre, som påverkar produktiviteten och så vidare. Det talar om att vi har den här kulturen som måste förändras, vi har den här Brezhnev och stora företag. Vad ska vi göra? Vad finns? Hur ska vi få den här trivseln att öka? Hur ska vi få? Är det det att vi kan, eller är det så att vi delar den med trygghet och som det har nämnts en välfärd som folk har börjat inse att vi har? Men finns det något annat vi kan? Väldigt viktig fråga. Stefan? Jag skulle svara igen på det sättet att det här är kanske inte statens uppgift. Vi kan göra två saker i vardagen som är väldigt enkla. Det finns ingenting som höjer på personalproduktivitet lika mycket som att man upplever att man är synlig och att man gör något viktigt. Så det gäller att hälsa på folk. Hej! Sen är det också så att ingenting förbättrar produktiviteten lika mycket som att man gör saker lite bättre. Men som var och en vet så är det inte roligt att få så här konstruktiv kritik. Man måste ge den i ungefär förhållande 4-1. Har man studerat 4 positiva så kan du få kanske en sån där konstruktiv igenom. Så man måste löpande tacka folk. Så om vi ska bara börja hälsa på varandra och tacka varandra lite oftare så tror jag att produktiviteten ska öka märkbart. Att hur svårt kan det vara liksom? Mm. Patrik hade sen Anne. Och förutom att hälsa så det som människor enligt min uppfattning vill ha, det är nog mera frihet men samtidigt mera ansvar själva. Mindre kollektivt ansvar, kollektivt beslutsfattande, mera frihet till individen och ansvaret som hänger ihop med frihet. Anne och sen Martin. Ja, jag tror att det som också har varit uppe här redan idag är det att det skulle finnas bättre förutsättningar och möjligheter på arbetsplatserna att besluta och fatta beslut både med lokala avtal men att det de facto är beslutsfattning som görs gemensamt. Där har vi ju hinder som finns i vårt korporativa system helt enkelt. Och i de institutioner som har etablerat sig som representerar då både arbetsgivare och arbetstagare. Och vi har delegerat så mycket av det här bort till andra istället för att ta det till oss själva. Både på båda sidorna av det där bordet så att säga att göra det här mer gemensamt. Här är vi inte så bra som våra andra nordiska kollegor och länder. Här skulle vi säkert kunna göra mycket bättre för att det skulle också föra mer gemenskaphet och gemensamt ansvarsbärande och bättre förutsättningar också på arbetsplatserna att trivas och diskutera frågorna.
Martin, alldeles kort, för vi har en fråga som vi vill hinna med ännu, sen är tiden slut. Mitt svar och min lösning är det att vi ska inkludera alla finländare, är de sen arbetstagare eller arbetsgivare. Och det finns en del konkreta sätt att göra det på, men inkludera är min nyckelord. Då, varsågod, där har vi en sista fråga. Jo, jag heter Jan Siltonen och jag är ordförande för en förening med arbetsvänner i Sörnäs och jag är projektledare för ett projekt som heter Kielilähettiläät, språkambassadörerna. Och jag skulle gärna vilja fråga om tredje sektorns roll. Hur kan den stöda ekonomin? Hur kan den stöda gemenskap och samhörighet i Finland? Och våra fonder i Finland delar ut ungefär 500 miljoner euro. År. Har ni tankar kring detta och hur vi kunde få föreningslivet också med i det här innovativa tankesättet? Tack. Ytterst relevant fråga. Tredje sektorn är en stor och viktig del av vårt samhälle. Kanske det är naturligt att Stefan börjar. Ja, så får andra komma med de där fiffiga kommentarerna. Det där, jag tycker själv att tredje sektorn är bland de få arenor där man kan utan motsättning jobba oberoende från vilket håll man kommer. Och det är kanske det som är det viktiga nu i det här klimatet då förtroende är lite på kort. Så det där finns en bra uppgift. Vare sig det sen är kultur eller socialt arbete eller vad man håller på med. Jag tycker det är en väldigt viktig del. Det är också en sak vi glömma bort. Jag skulle vilja kanske säga ännu att jag stötte på en sån här kommentar som fjärde sektorn här. Det var ett studieprogram på Helsingfors universitet. Och där är det att allt färre unga speciellt vill binda sig vid tredje sektorn, en organiserad tredje sektor. Och det är liksom mer så här ad hoc fjärde sektor. Och det här är nog ett problem för oss som ger understöd. Att hur ska du liksom understöda sån här ad hoc grejer, och det är ändå där var den där energin också uppstår i allt större grad. Så där har vi lite hemläxa att göra. Anne. Ja, det här var en väldigt bra fråga. Det är ganska ofta som vi underskattar den tredje sektorns roll i samhället och det där. Dens funktion är ju i och för sig att skapa innovativa lösningar där vad samhället inte fungerar. Och göra det på ett sådant sätt att samhället sen kan överta. Och sen borde den tredje sektorn igen gå vidare och hitta igen ställen var samhället inte lyckas komma upp med lösningar och göra det på ett innovativt sätt. Och när det ofta består av eget och frivilligt arbete så hittar man lösningar som den offentliga sektorn aldrig skulle kunna komma på. Det som man har stött på lite här i Finland är det att den tredje sektorn sen ofta går in, hittar en lösning, men sen blir en del av systemet istället för att den löser sig bort och skjuta det vidare. Och det här ser vi ju ganska mycket med myndighetsarbeten som ju ganska mycket faktiskt i Finland sköts av tredje sektorn också. Och det här är en fråga. Och det här som Stefan tog upp med den fjärde sektorn och ad hoc-system. Jag hoppas verkligen att våra stora fonder i Finland skulle hitta möjligheter att stöda också nytt uppstående, mycket hastigt framkommande tankar. För att det är ju ofta så att man identifierar ett problem, man vill hjälpa till för att lösa det. Men man har inte etablerat sig ännu och så får man inte stöd. Jag ser rubriken framför mig. Fonderna vill stöda anarki och revolution. Stefan. Vi har ju en viss erfarenhet av det här. På det sättet att vi stöder konst. och det där är man sällan så jätteorganiserad på alla fronter. Så att det där, vi har nog övat på det här en del. Bra, då har tiden tyvärr tickat iväg. Klockan är lite över 3:30. Jag vill säga ett stort tack till vår panel. Patrik Andersson, Anne Berner, Stefan Björkman, Martin Paasi och Heidi Schoman. Och ett jättestort tack till publiken som har lyssnat och givit av sin tid. Och jag tycker vi alla är värda en applåd när jag ska dela ut lite blommor här samtidigt.